Tredjeplacerade Helsingborg tog emot Trelleborg som låg på en nionde plats. 9558 hade tagit sig till Olympia för att se det här Skånederbyt. Och det var ju Helsingborg som fick en kanonstart på den här matchen. Henrik Larsson hoppar över bollen. Rasmus Jönsson fångar upp den. Tittar upp och där borta kommer René Makondele och stöter in 1-0 redan efter 2 minuter spel. Micke Noring i Trelleborg. Målet helt chanslöst. Och det här såg ju väldigt lovande ut givetvis för Helsingborg. Då Trelleborg förutom den digra skadelistan innan också saknade mittbacken Bengtsson och även anfallaren Brugge. Men Helsingborg kunde mönstra ett ganska ordinarie lag. Och René Makondele gör det där riktigt bra, andra målet för säsongen. Henrik Larsson, viktig kugg givetvis för Helsingborg. Fri med Noring, Noring gör en bra räddning. Henrik plockar upp returen och sen så lägger han fram det till Kristoffer Andersson som får två möjligheter. Det är Fuxberg som är vägen första gången. Men Kristoffer Andersson kan sen trycka in 2-0 målet. Det här sker efter en halvtimme spel. Assisterande tränaren Westberg i Trelleborg pratar inför matchen om att vi måste få stopp på Henrik Larsson. Vi kan man inte bjuda på sådana här ytor till landslagskaptenen. Kristoffer Andersson har haft en bra säsong så här långt, precis som Helsingborg som dominerar den här matchen ganska kraftigt. De hade ett bollinnehav på 66 mot 34, men Trelleborg har vi lärt oss kan slå till, och det är Fuxberg som lite turligt får vi ändå säga reducera i den 40:e minuten. Och snabba överstegsfinter, skapar yta för sig själv in i straffområdet. Och sen tar ju avslutet på försvararen Marcus Nilsson, ställer Per Hansson i målet. Och Trelleborg får kontakt och det var viktigt för gästerna att få det där precis innan pausvilan. Men Helsingborg har faktiskt skapat en fin möjlighet precis innan signalen gick i den första halvleken, och det är René Makondele som testar Noring. Han har ju varit alldeles briljant inledningen av säsongen, Trelleborgs unge målvakt Victor Noring. Det här var ju lite en kamp i kampen mellan Per Hansson och Victor Noring, två målvakter som båda aktuella för U21-EM. Per Hansson hade väl ingen lyckad aktion i den 50-50 minuten när Trelleborg kvitterade. Det finns Nick Schala som håller sig fram när det är en frispark som Fredrik Jensen ska vara vidare. Hansson tvekar lite grann och då slår han in returen som blir där till Nick Schala. Trelleborg spelade upp sig väldeliga i den andra halvleken och vi ser återigen Helsingborg tappa säkra ledningar, och ska man vara med och slåss om guldet senare i höst har man inte råd med det. Schala fick ytterligare en fin möjlighet. Det här sker den 70:e minuten. Och då är Hansson bättre med på noterna. Och Helsingborg, de bara dog. Skapade i stort sett ingenting i den andra halvleken, utan det var Tom Prahls Trelleborg som var det lite vassare laget. Och det slutade med delad pott på Olympia. Mm.